och välkomna till Morningstar. Jag sitter här på torpet heter det. Och jag och Lennart har haft en bönedag här idag. En bönedag och en tänkardag inför det som ligger framför. För framför oss nu så ligger det att vi ska ha en oasvecka i Söderhamn heter det. Och en oasvecka i Kungälv. Och det är ganska mycket jobb med det och sådär. Så då tänkte vi att ja, men vi tar en dag liksom till att tänka och till att be och sådär. Och det är väldigt bra att inte bara vara upptagen med allt man måste göra, utan kanske faktiskt helt koppla bort det och be och ha en dag med Gud. Det fyller på väldigt mycket att ha det faktiskt. Och det kanske är så med dig, du kanske har mycket att göra eller det kanske är mycket i skolan eller vad det nu är. Då kan det faktiskt vara skönt att bara få koppla bort det och ha en dag med Gud. Så det var dagens morgonstund. Ha det så bra så syns vi i morgon. Hej då!